Hej och varmt välkomna till Det var bättre förr. Idag ska vi med hjälp av tidsresande åka tillbaka till år 1741 då ingen mindre än Carl von Linné besöker Södertälje. Över till Liselott. Vi, alltså vår studio, sitter självaste Carl von Linné. Häng med! Carl von Linné, min namn är Liselott. Kul att vi får ha idag. Hej, trevligt. Skulle du kunna berätta vad det är du har med dig här och visa för oss idag? Jo, det här är min lilla hamster vid namn Mattias. Ja, ah, fint. Jag har förstått att du är ganska intresserad av djur- och växtriket. Ja, det stämmer. Vad är det för arbete du håller på med nu? Jo, just du håller på att kartlägga hela vårt svenska växtrike. Det låter väldigt lärorikt. Du förstår att på senare tid har vi valt att kalla din livstid för upplysningstiden. Varför då? Upplysningen sträcker sig mellan 1600-talet och slutet av 1700-talet. Det kallades upplysningen för att det skedde en del utveckling inom till exempel vetenskap, filosofi, politik och konst. Man kritiserade även kyrkan och hur folk levde. Ett exempel på en upptäckt under upplysningstiden var Carl von Linnés så kallade sexualsystem. Sexualsystemet förklarade bland annat skillnaden mellan honor och hanar i djur- och växtriket. Systemet används än idag världen runt. Upplysningen förde med sig var att när människorna började tvivla på kyrkan så blev folket mer självständiga och började skapa egna idéer och uppfattningar. Jaha, fy fan. Ja, får jag fråga, vad gör du så till dig? Jo, jag är på en resa på väg till Öland. Jaha, det var roligt. Vad ska du göra där om du frågar? Jo, jag ska försöka kartlägga alla djur och växter som finns på den. Ja, det låter trevligt. Det tycker Mattias också. Ja. Tack så mycket Carl för att du kom, för att du fick ha dig här. Och tack så mycket allihopa för att ni kollade på Det var bättre förr. Vi ses igen nästa vecka, samma tid, samma kanal. Ja, precis. Jag ska upptäcka den fina... Carl är här, Carl. Tack så mycket. ...mer självständiga och började skapa egna idéer och uppfattningar. Jo, det låter trevligt. Det måste ju...